I den här uppgiften så ska jag hitta den nth derivatan till de här båda uttrycken. Och jag börjar med a här och jag börjar genom att ta och derivera den här några gånger för att försöka hitta ett mönster. Så första derivatan till den här, det blir då 2 e upphöjt till 2x. Den här tvåan flyttas ju ner här och så sen blir den här e upphöjt till 2x, den är ju kvar. Sedan tar jag fram andra derivatan. Då blir det 2 gånger 2, alltså 2 upphöjt till 2, e upphöjt till 2x. Sedan tredje derivatan, då skriver jag y upphöjt till 3. 2 upphöjt till 2 gånger 2, det blir ju 2 upphöjt till 3, e upphöjt till 2x. Och fjärde derivatan, 2 upphöjt till 3 gånger 2, det är detsamma som 2 upphöjt till 4, e upphöjt till 2x. Och så där kan jag hålla på. Men ni ser kanske det att har jag andra derivatan blir det 2 upphöjt till 2, tredje derivatan 2 upphöjt till 3, fjärde derivatan 2 upphöjt till 4. Men i övrigt så är det likadant. Så då kan jag skriva nth derivatan som 2 upphöjt till 1 e upphöjt till 2x. Så här har jag min nth derivata för det första uttrycket. Sedan så har jag i B-uppgiften så har jag y lika med 1 genom x och jag ska hitta nth derivatan till den. Och det blir mycket enklare om jag skriver om 1 genom x som x upphöjt till minus 1. Och sedan derivera första derivatan. Blir då minus 1 gånger x upphöjt till minus 2. Den här ska ju minska med 1 och den här exponenten hoppar ju fram då före uttrycket eller före den här x-termen. Sedan får jag andra derivatan. Då får jag då minus 1 gånger minus 2 för då ska ju den här minus 2an hoppa ner som en faktor. Minus 1 gånger minus 2 blir ju då detsamma som 1 gånger 2 minus minus, det blir plus. Så det blir en positiv produkt här. X upphöjt till och så ska den minska med 1 så då blir det minus 3. Sedan då tredje derivatan blir då 1 gånger 2 multiplicerat med den faktorn som är minus 3. Så då blir det minus 1 gånger 2 gånger 3 gånger x upphöjt till minus och så ska den minska med 1 så blir det 4. Fjärde derivatan. Så har jag minus 1 gånger 2 gånger 3 multiplicerat med minus 4. Minus gånger minus blir plus, så blir det 1 gånger 2 gånger 3 gånger 4. X upphöjt till minus 5. Och nu känner jag mig att jag är redo att teckna något uttryck för den här nth derivatan. Så då får jag y upphöjt till n för den nth derivatan. Och så sen så ser jag här att om jag har första derivatan så blir den här derivatan negativ. Tredje derivatan så blir den negativ. Har jag andra derivatan blir det positivt och har jag fjärde derivatan så blir det positivt. Så den här derivatan alternerar mellan att vara negativ och vara positiv. Och den ska vara negativ för udda derivator. 1, 3, 5, 7 och så vidare. Och det ordnar jag genom att göra sådär, sätta minus 1 och så sen ska jag upphöjt till n här. För om n:et är första derivatan, alltså 1, så blir det alltså minus 1 upphöjt till 1 och det är minus 1, så då blir det negativt. Har jag tredje derivatan så blir det minus 1 upphöjt till 3 och det är också ett negativt tal. Har jag 4 så blir det minus 1 upphöjt till 4 och det är ett positivt tal. Sedan har jag det här då, 1 gånger 2 gånger 3 gånger 4 gånger ända fram till n då. X upphöjt till minus. Och så ser jag om jag har derivatan 4, alltså fjärde derivatan, så är det en femma här. Tredje derivatan, en fyra. Andra derivatan, en trea. Första derivatan, en tvåa. Så exponenten här ska vara 1 mer än derivatans nummer då, så att säga. Så att det blir alltså då n plus
plus 1 här. Men det här 1 plus 2 plus 3 plus 4 och så vidare, det är inte så snyggt, utan det finns ett skrivsätt inom matematiken som just betyder det här. 1 gånger 2 gånger 3 gånger 4 gånger 5 gånger 6 gånger 7 ända upp till n då. Och det är fakultet och det ser ut så här. Då får jag alltså minus 1 inom parentes upphöjt till n. Och så skriver jag n med ett utropstecken efter. För om jag skriver så här 7 fakultet så menar jag 1 gånger 2 gånger 3 gånger 4 gånger 5 gånger 6 gånger 7. Och så sen så tar jag och skriver den andra då x upphöjt till n plus 1 sådär. Så här har jag uttrycket för den nth derivatan av det här då.